Hej, som vackra flicka. Hej. Vad är det som händer? Det är juldag för barnen med massa fordon och... Juldag med HJ. Åh, vad festligt. Kan det inte bli bättre? Ett nytt projekt? Ja, ett helt nytt projekt. Jättespännande. Men det har du snott någonstans, va? Nej. Har du hittat på det själv? Ja, men det är ju underbart. Det är min enorma Göteborgshumor som kom fram. Då tar vi och tittar lite grann på det här. Ja, spana in dem. Många spännande fordon. Synd för alla de som inte kommer hit. Ja, de får komma nästa år när vi gör om det. Okej. Ja. Jajamän. Sådär. Ska du köra sopbilen? Nej, det får jag nog inte. Men vi måste sitta i den. Jaha, så går det till. Känns bra, eller? Ja. Varför vill de ha mig? Du blir ju en jättefin chaufför. Ska lite? Ska du få lite? Bak! Det trycker man på ett par knappar där inne så hissar man upp det. Men det kan jag ju inte ha för det är klämrisk. Det kan bli jättedumt. Team Rynkeby, där får du berätta mer. Ja, Team Rynkeby. Vi cyklar och vi samlar in pengar för Barncancerfonden. Så att vårt mål med cyklingen är att vi cyklar till Paris i juli nästa sommar. Men det största huvudsakliga ändamålet är ju att vi samlar in pengar för Barncancerfonden. Så att därför står vi här idag i Borås på barnens juldag och gör reklam för oss. Vi säljer bland annat Alvas änglar och armband och pins. Och visar upp att vi syns. Så att under ett helt år jobbar vi med att samla in de här pengarna. En av våra största sponsorer det är ju Rynkeby som gör den här josen i Danmark. Det var där det hela började. Och varje år så jagar vi sponsorer som vi cyklar med på våra tröjor. Och gör reklam för dem också. Förra året så samlade alla lagen i Sverige in över 10 miljoner till Barncancerfonden. Och vad det blir nästa år det vet vi inte ännu för vi har bara börjat. Ja, det här är också en Volvo faktiskt. Fast kanske lite äldre än våra. Jo, jag lovar. Det är ganska mycket äldre. Men det blir ju det. Nu gör du inte för fort. Nu får du hålla i vatten för nu filmar han också här. Så det är jag. Och så hejar du på han så. Hej, hej. Hallå. Ska vi nypa pappa i fot? Vänta, kom och titta vad du gör om du har någon pappa. Ja, det gör du. De flesta är ibland ganska snälla som är här. Julia, okej. Men du är annars har du den. Det skulle ju funka då, men... Ja, men det är inte. Men du är redan suttit i skolan. Har ni en hemfilla här? Ja, Borås Jampo. Titta där. Det är
häftigt. Vad står du på för nu, tror du? Titta här. Ska du prova? Nej, okej. Tack. Du sitta på den? Vill du sitta på den? Kom nu. Varsågod. Det är inte lätt att få fram det hela tiden. Nej, det är inte det. Nej. Oh.